kväll att vi har så mycket bra låtar. Vi har ändå bara spelat 4 stycken, men det går ganska bra redan, eller hur? Tack så mycket. Okej, vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Kom överens och svara senare i ett brev adresserat till mig hemma hos mig. howlingpelle@hemmahoshonom.com. Kom överens och sen skicka ett alla mejl dit och sen så spelar vi den låten nästa gång vi spelar på Gröna Lund. För nu kommer vi spela en ny låt. Är ni beredda på det? Häller upp åt sträck! That's two kinds of trouble.